Här ser vi ställplatsen på Naturum Tåken. En kanske inte allt för rolig plats på en grusplan. Men ett besök här över en natt och uppleva en eftermiddag och kväll är helt klart värt besöket. Mycket fint. Fina toaletter. För att få det att låta ifrån den här all information då, så kan man välja olika språk och all slags information om Tåken Naturum. Då får man veva på den här för att få det att komma igång. Fortsätt veva tills ljudet börjar spela. Välkommen till Tåken och Naturum. Besöksområdet utanför Naturum är alltid öppet och här finns fågeltorn, toaletter och grillplatser. Du kan vandra på prinsessan Estelles sagostig, utmed strandpromenaden eller Svalsandsleden. Runt Tåken finns tre andra besöksområden som är tillgängliga året runt. Väversunda, Svärlinge och Hov. Naturum är en... Jag vill gifta mig med dig. Här får man lämna sin napp. När det är dags att sluta med den. Om man har nappat klart. Nappat klart och så får man ge haren en rejäl kram. Nu är vi på väg upp till utkikstornet. Det är handikappanpassat. Så alla kan ta sig upp och se. Vi är fortfarande på den här landgången på väg upp till utkikstornet. Mm.